uppgiftslistan i Outlook. Jag tänkte berätta lite grann om den här listan som är ett väldigt bra hjälpmedel. Först och främst, var hittar du den någonstans? Du hittar den här nere i mail och kalender, och uppgifter har normalt den här figuren. Ibland så ser du inte den, och då kan den ibland finnas under prickarna för att den inte kan visa alla samtidigt här nere. När man öppnar den här första gången så kan vyn ser lite annorlunda ut. Det finns lite olika vyer, och det här är ett vanligt sätt som den kan se ut. Men så en av sakerna man behöver göra det är att ändra vy så att jag har en bra lista som jag kan titta i på ett enkelt sätt. Jag brukar själv använda den som heter enkel lista eller simple list på engelska. Och alla de här rubrikerna de går att ändra så att du får dem som du vill ha dem. Men det viktiga är ju, vad ska jag göra? När ska det vara klart? Och eventuellt så vill jag också kategorisera dem. Men som sagt, det här går att ändra och lägga till och dra ifrån rubriker här uppe. Hur lägger man in någonting här då? Jo, alltid längst upp till vänster, oavsett om det är en uppgift eller om det är kalender eller om det är mail, så ligger här uppe ny uppgift, ny kalender, händelse eller ny mail. Vi klickar på ny uppgift och där är det helt enkelt så. Ämne, fixa något, när ska det vara klart? Imorgon. Du kan naturligtvis kategorisera det där om du vill. Du kan ha påminnelser om du vill. Och det finns en del andra saker man kan lägga in, men man ska försöka inte röra till det för mycket. Jag sparar och stänger. Och då kan man se att då hamnar den där, fixa och vara färdigt imorgon. Ett annat sätt att lägga in saker är att det oftast finns en sån här vy som heter klicka här om du vill lägga till en ny uppgift. Jag klickar där så skriver jag bara. Kolla. Och sen datumet. Färdigt på tisdag. Kategorisera om man vill. Jag låter bli det just nu. Och så klickar jag bara någon annanstans så kommer den att hamna där. Det är en ganska enkel lista att titta i. När man tar bort saker härifrån så finns det två sätt markerat som slutförd, vilket betyder att den ser ut så där. Medan som jag inte vill ha kvar den alls, ta bort från listan. Där har vi de två. Och det kan vara bra att veta också i din mail om du flaggar ett mail. Vi kan ta den där som ett exempelvis. Så kommer flaggade mailen att visas i din uppgiftslista. Också ett sätt att de ska synas i den här listan. Det finns en del andra inställningar och så som kan hjälpa dig. Det kan du prata med din coach om för att få lite mera exempel. Så testa den där listan, den tror vi kan hjälpa dig.